Hej, Fredrik här igen med en ny video. Idag ska vi prata om hästar och det är inte vilka hästar som helst utan det ska handla om flodhästar. Kommer du ihåg det? Det var grejer det. Hike med Bengt Alsterlid. Nej, skämt åt sido. Idag ska vi prata om gasol i husbilen. Och jag tänkte göra ett läcktest i våran husbil angående gasolen då. Så häng med in så kör vi. Ja, då var inne. Det som jag sa där ute är ju att vi ska göra ett läcktest på vår gasolanläggning. Och vi har en läcktestanordning fast installerad på själva gasolanläggningen. Och jag vet inte om det finns på alla husbilar, men vi har en sån. Och jag kommer att gå igenom och visa hur den fungerar. Så vi börjar där ute. Vi går ut igen. Ja, så där. Då har jag öppnat luckan till gasolflaskorna, gasoltuberna. Och som ni ser här så sitter ju då en reduceringsventil på gasolflaskan. Och varför gör du det? Jo, det är så att det är ett jättetryck i gasolflaskan, gasoltuben. Och det varierar ju med temperaturen också, så det kan ju bli högre eller lägre, så det är inte ett absolut tryck i flaskan. Och det vi gör då, det är att vi reducerar ner så vi får ett stabilt tryck till våra förbrukare i husbilen, det vill säga kyl, alderpannan, spis, ugn och så vidare. Så vi reducerar ner med den här reduceringsventilen till ett tryck som är 30 millibar. Så vi får ett jämnt och bra tryck till våra förbrukare då. Och här ser ni då våran läcktestanordning då. Och hur funkar den här då? Jo, det ni ser här, det är en vätska här i koppen. Och det är en glykolblandning, så att det inte ska frysa då förstås. Och det vi gör, det är att vi öppnar alla kranar till våra gasolförbrukare i husbilen. Till kylen då, till alderpannan, spisen och ugnen som vi har i våran husbil. Och med det så flödar det ju då fram ett tryck här till våra förbrukare. Och skulle det vara läckage någonstans på vägen så kommer det att bubbla i den här koppen. Och det vi gör med den här läcktestindikeraren då, det är att vi trycker ner knappen här. Och skulle det då komma bubblor, vilket jag hoppas det inte gör nu då, för då har vi läckage. Och då är min kväll räddad. Det ska alltså inte komma bubblor här nu. För då har vi ett läckage i husbilen. Och det känns ju ganska bra och det ser bra ut här. Det kommer inga bubblor. Gött! Och det ni vet också, det är ju att gasoltubens kran ska alltid vara helt öppen eller helt stängd. Ja, yes, vi går in i husbilen igen. Vad är gasol då? Hur farligt är det? Jo, det är så här att gasol består av två saker, propan och butan. Och den är luktfri från början. Men det tillsätts ett luktämne så att vi ska liksom uppmärksamma det. Ni har ju säkert känt det någon gång att det luktar skit, det luktar riktigt prutt. Och det behövs bara lite av den här gasolen så att vi känner om det läcker. För det luktar direkt alltså. Och den här gasolen är också tyngre än luft. Det vill säga att den sjunker. Så den letar sig neråt på golvet och försöker komma ut någonstans. Det som är med gasolen också, det är att den är giftfri. Den är alltså inte giftig, men det finns ju en kvävningsrisk. Om vi inte får ut gasolen i ett utrymme så fyller vi utrymmet med gasol. Det vill säga, till slut så har vi inget syre där och då kvävs vi. Den saken som finns, det finns gasollarm. Och de gasollarmerna som ni ser på den här bilden ska ju placeras så lågt ner som möjligt i husbilen. Nere vid golvet någonstans ska det placeras så att vi direkt får ett larm när det börjar fylla det här utrymmet med gasol.
Som ni ser i den här bilden så finns det ju hål i gasolutrymmet där flaskorna är då. Det är bara för att gasolen ska rinna ut ifall vi har ett läckage där. Ja. Som ni säkert vet också så är ju gasol extremt brandfarlig. Det vill säga att den har en flampunkt på minus 100 grader Celsius. Om vi jämför det med bensin till exempel som har en flampunkt på minus 20 grader Celsius så är den mer extrem brandfarlig. Och vad är då flampunkt kanske ni undrar? Ja, det är så att det är den lägsta temperaturen där vätskan avger så mycket ånga att den kan bilda en antändbar ångluftblandning. Det vill säga vid minus 100 grader Celsius kan då gasol bilda en antändbar ångluftblandning. Om vi jämför det med bensinens då, som är ungefär runt minus 20. Så att gasol är extremt brandfarlig, ja. Jag hoppas att jag har gjort mig själv förstådd och att ni har gillat den här videon. Kommentera gärna videon. Det är jättekul att få era kommentarer, hur ni upplever, så att jag kan förbättra mig och att vi kan prata genom kommentarsfältet. Glöm inte att prenumerera också. Ha en fin dag där ute. Ta hand om er så syns vi till nästa vecka. Ha det gott. Hej på er.